Forskningsprocessen har vanligtvis följande steg. Det börjar med att forskaren har en inledande undran, något som forskaren vill skapa kunskap om. För att avgränsa och precisera studien granskar forskaren det som tidigare publicerats inom området. Det betyder i klartext att forskaren läser granskade artiklar som publicerats i vetenskapliga tidskrifter samt avhandlingar inom området. Här blir det också aktuellt för forskaren att avgränsa och precisera forskningsproblemet, det vill säga kunskapsluckan. Det ska finnas ett behov av en studie grundat i en genomgång av tidigare forskning. Forskaren skriver därefter målet med studien. Nästa steg innebär att metoden bestäms och att en datainsamling genomförs. Exakt hur detta går till beror på vilken typ av studie det handlar om. Mer om detta längre fram. Därefter analyserar forskaren sina data och väljer ut de mest relevanta fynden. Om det är en studie som följer den kvalitativa traditionen kan det bli aktuellt att gå tillbaka. I sådana fall är det inte ovanligt att syftet ändras, urvalet av data ändras eller liknande. Jag kommer att prata mer om det längre fram. Oavsett vilken tradition det handlar om sammanställs och presenteras fynden för läsaren under rubriken resultat. Dessutom diskuterar forskaren resultaten i relation till tidigare forskning och eller formella teorier. Studien publiceras och andra forskare kan läsa och ta del av dessa resultat och tolkningar. En annan forskare blir kanske inspirerad av innehållet. På så vis fortskrider forskningsprocessen. Den process som jag har beskrivit kan liknas vid ett hjul eller en spiral. Ny forskning bygger alltid på tidigare studier inom området och resultatet från den nya forskningen inspirerar kommande studier. Låt oss gå igenom forskningsprocessen en gång till, mer i detalj. I steg 1 har forskaren en inledande undran. Frågan kan visserligen vara bred inledningsvis, men den ska ha någon form av originalitet. Vi som samhälle tjänar sällan på att forskare kopierar och reproducerar gammal forskning helt utan nya tankar och idéer. Förutom tidigare forskning så kan även egna erfarenheter eller aktuell debatt ge uppslag till nya forskningsidéer. Dessa idéer ska dock förr eller senare stötas och blötas mot tidigare forskning. Steg 2 omfattar därför en gedigen och fokuserad litteraturgranskning. Den ger dig kunskap om det aktuella forskningsläget inom området, vilka länder, regioner och forskare som är aktiva, vanligt förekommande teoretiska ansatser, exempelvis sociologiska teorier, inlärningsteorier eller organisationsteorier för att ta några exempel, eller vanligt förekommande teoretiker, exempelvis Bourdieu eller Butler, vanligtvis förekommande metodologiska ansatser, exempelvis grundad teori, diskursanalys eller någon annan metodansats. Din litteraturgranskning kommer också att visa dig vilka typer av frågor som kartläggs just nu av forskare. Steg 3 innebär att du avgränsar och preciserar din problemformulering. Använd din kreativitet och analysförmåga. Leta efter kunskapsbrister, glapp, där det fattas kunskap. I steg 4 skapar du syftet. Målet med din studie är att fylla de kunskapsluckor som du identifierat i föregående steg. Exakt hur du formulerar dig beror på vilken typ av studie som du vill genomföra. Inom den positivistiska och kvantitativa traditionen är det vanligt att mäta och analysera hur mycket, hur ofta, samband och sannolikheter. Inom den kvalitativa traditionen riktas istället fokus mot tolkning och förståelse av människors tankar och handlingar. Oavsett tradition så ska du skriva tydligt, avgränsat, realistiskt, genomtänkt, relevant och välmotiverat. I steg 5 väljer du metod och samlar in dina data. Du använder ett mätinstrument, exempelvis en webbenkät
en intervjuguide eller ett observationsschema. Inom den kvantitativa traditionen så står forskaren ofta vid sidan om mätinstrumentet. I den kvalitativa traditionen är ofta forskaren mätinstrumentet, det vill säga den person som genomför exempelvis intervjuer. I steg 6 analyserar du dina insamlade data. I den kvalitativa traditionen kan det nu bli aktuellt att gå tillbaka för att delvis förändra syfte, frågeställningar, urval och så vidare. I steg 7 skriver du ett utkast till ett resultatkapitel och presenterar dina fynd. Exempelvis 3 huvudkategorier som du beskriver för läsaren. I steg 8 skriver du ett diskuterande avsnitt. Här kopplar du dina fynd till tidigare forskning och eller formella teorier. Steg 9 innebär att du finputsar på din text, skriver klart den, lämnar in den till en redaktör vid din tidskrift som förhoppningsvis publicerar din studie i den vetenskapliga tidskriften. All forskning ska presenteras, oftast i form av en artikel. Där i artikeln framgår forskningsprocessens alla steg och de övergripande delarna är oftast inledning, tidigare forskning, metod, resultat och diskussion. Hur forskaren skriver och exakt vilka underrubriker som forskaren använder beror på de krav som formatet ställer och traditionerna inom det vetenskapliga området i fråga. Exempelvis den hermeneutiska kvalitativa forskningsprocessen har ett betydligt större utrymme för variation i skrivandet jämfört med den positivistiska kvantitativa processen. Steg 10 innebär slutligen att andra forskare läser om din studie, blir inspirerade och på så vis fortsätter forskningen inom området. Tack för att du tittar på mina videofilmer och avslutningsvis så vill jag säga något om syftet med forskning. Syftet är ju att skapa ny kunskap. Därför kännetecknas forskningen av ett systematiskt och metodiskt inhämtande av kunskap inom ett avgränsat område. Inom naturvetenskapen vill forskarna förklara verkligheten för att kunna förutsäga kommande händelser. Inom samhällsvetenskap och humaniora studerar forskarna vad vi människor gör för att försöka förstå individers och gruppers beteenden och för att analysera mönster i samhället. Oavsett typ av forskning, i detta arbete så samlar forskarna in, sorterar och kategoriserar data. Vissa gör experiment, andra genomför observationer. Oavsett vad de gör så analyserar de och tolkar material och intryck för att därefter presentera vad de har funnit och för att diskutera och dra slutsatser. Sammanfattningsvis handlar forskning om att systematiskt söka ny kunskap inom ett visst område, exempelvis kemi, fysik eller företagsekonomi, sociologi, pedagogik och så vidare. Detta arbete sker alltid utifrån utgångspunkter och tidigare forskning inom området. Rent konkret innebär arbetet att forskarna samlar in material som de sedan analyserar och sammanfattar i ett resultatkapitel. Slutligen rapporteras allt i en vetenskaplig artikel eller i en avhandling där dessa resultat även diskuteras utifrån tidigare forskning. Om du uppskattade videon, klicka på gilla-knappen, prenumerera eller skriv en kommentar. Hej då!